Creeper. Om ni ställer er där borta så är Åpelgren styrfan sant. Ja, du är Weinberg. Ja, det är gott. Så är jag lagom biffig nu. Låtsas jag vara i alla fall. Anna får vara klär och skrämma oss. Låtsas. Okay. Ja, ja, det är klart. Okej. På morgonen i svinotan, jag vaknar kall i nattskjortan. Jag skakar av mig nattens svett, jag gör morgontoalett. Jag möter dagen som en man och jobbar upp adrenalin. Jag brukar klara av det, ja jag ska klara av det, bara jag får. Billy Bumbin. Detta är inte roligt att vi trevde tidigare på ja, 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 ja. Det är gott också. Nej, men det är bra. Ja. Gott och bra. Då är det någonting som angår alla. För tillvaron är full av celler och falskhet och kulturmanceller och 40-talister, mountainbikesyklister och Tom Hjältes jävla lister. Men skit i det och låta jag luras av samhällets åsiktsmaskin. De är rövhål allihopa, låt dem springa runt och ropa. Men de andra dricker billigt vin. Så vem fan tror ni var roligast? Jag och du och alla vi som tillhör rallyfamiljen. Ja. Eller DNs kultursida. Rätt svårt. Detta blissemanget var. Vi skiter i dem, för vi gör det bra. Låt nollorna springa i sitt ekorrhjul medan de andra har kul. Jag sa skit i det och låta jag luras och samhällets åsiktsmaskin. De är rövhål allihopa, låt dem springa runt och ropa medan de riktiga människor, de riktiga människor dricker billigt vin. Billigt vin och sitta där med sina fruktjuicer och sina jävla fitnesscenter. Det kan de. Tror du att de blir smartare för det? Nej. Ge mig en bag in box anytime. Och jag ska lösa de här jävla problemen som ni har i din jävla idiotiskalla samhälle. Den kallar jag det för. Ja, vad kallar du det för? Inga sådana ord. Alltså, det svenska språket nu mer. Alltså. Men jag är då. Ja, är ni med? Och varför gör det? Jo! För att jag har billigt vin! Woho! Billigt vin! Ja, Robertson. Oh. Det är ett demokratiskt program, va? Ja, vi får lyssna på Ola Brun och så på mig. Okej då. Är du vinner? Nej. Jo. Fyra lika. Fyra lika till alla. Så ska en Springsteen dra. Billigt vin. Två. Det är Robertson i detta speciella lilla program i rally. Absolutus rally. Ska vi ta och njuta av min gamla goding och får vi se var jag hamnar någonstans. Vi kör lite random.